Hej, jag heter Sara Sahlqvist. Det här är Pierre Sahlqvist. Vi kommer från föreningen Bruk i Baljan, som ni har hört här uppe förut idag. Vi arrangerar i samarbete med Alingsås kommun ett konvent för steampunk i Sverige. Och nu ska Pierre berätta lite mer om vad ett sånt kan innehålla. Steampunk-konventet i Alingsås nu i oktober, 11-13 oktober, är Sveriges första steampunk-konvent. Eller hur? Steampunk, ingen av oss har missat steampunk. Det kryper in precis lite överallt. Steampunk är ju från början en litterär genre och har sedan växt och växt, och man kan väl beskriva steampunk som ett attribut. Man ser det både, ja, hos krigshjärta finns det några Danna Giller, ja, och det finns steampunk lite överallt. Men vad är steampunk? Vad är steampunk i Sverige? Vi vill göra det här konventet tillsammans med er. Vi vill utforska vad steampunk är. Vi vill se hur det kan komma vidare och utvecklas vidare. Vi samarbetar med Alingsås kommun. Ett fantastiskt samarbete. De öppnar upp hela stan åt oss. Och jag menar allvar när jag säger hela stan. Vi kommer ha en stor konventslokal. Vi kommer ha hela kulturhuset. De öppnar upp sitt stadsmuseum till oss. Vi kommer ha en fantastisk utställning tillsammans med Alingsås stadsmuseum, som grundar sig i Alingsås riktiga industrihistoria. Vi har 5 fantastiska konstnärer som jobbar med oss, som kommer att göra en utställning på Stadsmuseet där museet visar Alingsås som det var, våra konstnärer visar som det kunde ha varit. Vi har en biograf, Palladium. Vi har den hela konventet. Den kommer visa steampunkfilmer. Vi kommer ha ett café som är in live hela tiden under konventet. Vi kommer ha inomhusgräsmattor med krocket och hästskokastning. Eller hur? Vi har den eminenta gycklargruppen Trix, som kommer ställa upp med skäggiga karaktärer och göra fina varietéshower. Vi har storbandet Tongångarne som kommer ställa upp med stordans för alla som är intresserade. Och vi har en massa fantastiska, underbara människor som kommer dit och gör workshops och forum i temat steampunk. Och vi vill även öppna upp för er att komma dit. Kanske krigshjärta vill göra något, eller hur? Eller andra live och andra sammanhang som använder attributet steampunk. Kom och var med oss och utveckla vad steampunk kan och är i Sverige. Ja, just ja. Vi ska säga det att vi står ju här utanför i lilla konventshörnet, steampunk-konventshörnet. Ticknet har öppnat. 550 kronor kostar konventet. Då ingår det sovsalar, bjuder vi på, och vi bjuder på frukost varje dag. Och i övrigt så har man tillgång till hela konventet. Vi har en liten PR-rabatt. Köper man biljetterna av mig eller Sara på våran PR-turné här eller på Gothcon, Lincoln, överallt där vi landar, så säljer vi dem för 450 kronor. Så ni får 100 kronor rabatt för att vi gillar er. Ungefär så. Något annat? Nej, det var nog allt. Annars får ni komma och prata med oss. Vi har fina flyers.